Så, välkomna tillbaka. I andra passet för idag här. Så går vi på lite grann hur de miljöpartistiska idéerna har tagit gestalt och yttrat sig och överlevt mötet med verkligheten på ett antal olika sakområden. Först ut är Paolo Silva, som ska tala om Sverige i världen. Och, Ja, nu jobbar du i, mycket med public affairs i företaget New Republic men du har också ett förflutet inom Miljöpartiet som du kommer att berätta mer om för oss nu. Varsågod. Tack. Ja, jag ska prata om ja, Miljöpartiet och Miljöpartiets syn på Sverige i världen och världen i Sverige för det här hänger väldigt intimt ihop i Miljöpartiets värld. Ja, Jag har jobbat på olika positioner i Miljöpartiet, Allt ifrån på Finansdepartementet som statschef för Peter Eriksson, Maria Wetterstrand och språkare för ungdomsförbundet och i arbetsutskottet och partistyrelsen har suttit. Och även jobbat i Bryssel och så. Och jag har också varit ledamot i den här kommittén för arbetskraftsinvandring som, um, och en av de sakerna som jag faktiskt gjorde där, det var att ta fram den första positionen för Miljöpartiet kring arbetskraftsinvandring. För det fanns en flyktingpolitik, men dock inte en politik för arbetskraftsinvandring. Jag har varit med i en tid i Miljöpartiet då olika positioner har omprövats så jag har varit en del av den där omprövningen också ska jag säga. Ehm, bland annat genom att vi gjorde upp i den här kommittén med de borgerliga partierna samtidigt som vi samarbetade med Socialdemokraterna om att öppna Sverige för arbetskraftsinvandring i en gemensam reservation. Ett jobb som sen följdes upp och blev partiets linje och faktiskt en, en uppgörelse mellan Miljöpartiet och Reinfeldt-regeringen. Sen var jag också aktiv i Miljöpartiet för att förändra synen på EU. Och här finns det ju några saker. Jag samlade miljöpartister från hela landet liksom i upprop. Jag ställde upp till Europaparlamentsvalet. Jag var med och skapade det här gröna, eh, gröna nätverket för Europa eh, inom Miljöpartiet. Så jag har varit aktör och, ja, och eh, del när stora positionsförändringar har gjorts. Jag skulle bara vilja teckna en bild av Miljöpartiets resa här till att börja med. Från alternativrörelse till representant för Sverige i världen. För det är faktiskt den resan som Miljöpartiet har gjort. Lite modernare nutidshistoria kan man säga. Och sen för att förstå Miljöpartiets syn på Sverige i världen behöver vi förstå också grön om teori. Men sen också hur har Miljöpartiets syn på EU, migration och internationella relationer? Hur, hur har den förändrats över tid här? Och vad kan vi säga, kanske framåt, någonting om de här kanske kommande positionsförändringarna? Så här skulle jag vilja sammanfatta Miljöpartiets historia i en bild. Då. Från alternativrörelse. Alla har nämnt Per Garton här. Jag skulle vilja nämna Petra Kelly, som var den som startade De gröna i Tyskland och som formulerade vikten av att de som finns på gatorna måste in i parlamentet. Så Petra Kelly var en, tror jag, en grundförutsättning, jag tror hon har tittat på väldigt mycket var på vad hon har gjort. Till Birger via det moderna Miljöpartiet, resa med Maria Wetterstrand och Peter Eriksson som byggde upp och professionaliserade Miljöpartiet lite mer. Ordnade rejäla styrelseutbildningar, vad innebär det att vara ordförande i en nämnd, hur driver man ett bolag och så vidare. Byggde upp strukturkapitalet i Miljöpartiet och omprövade positioner. Via Åsa Romson som ändå skrev under Paris-deklarationen drev igenom den här klimatlagen fram till idag. Då Miljöpartiet är en aktör globalt som vi ser med Isabella Lövin och Peter Eriksson. Och Miljöpartiet tittar återigen till Tyskland när man tänker framåt här. Flera har varit inne på det här men för Miljöpartiet så hänger ju världen ihop och Sverige ihop med världen på ett väldigt speciellt sätt. För det handlar ju om hav, naturresurser, ekolog, vad heter det, ekosystemtjänster. Vi är ju, vårt öde är djupt sammanflätat med andra människors öde i andra delar av världen. Och när liberaler ser individer och kommunitära ideologier ser samhället så ser ju Miljöpartiet det ekologiska systemet och människan i det här systemet. Och samhällena i det här systemet. Så det är ett annat sätt att förhålla sig till det. Och det leder ju naturligtvis in på en annan syn, till exempel på frihet. Min personliga frihet betonas ju av liberaler. Kanske en kommunitärt inriktad person säger att det behövs ekonomiska och sociala rättigheter för att förverkliga den här friheten. Miljöpartiet kan ju också tänka i den här kontexten. Men om min frihet idag att flyga fyra gånger till Thailand innebär att vissa människor blir av med sitt land eller Bangladesh översvämmas, vi skapar flyktingströmmar och fattigdom och sådär. Vi måste se friheten i en vidare kontext. Och det är ju samma sak där, kravet på rättvisa och jämlikhet det berör ju också kommande generationers intressen, flera har nämnt det, och så vidare. Och andra arters intressen. Och så. Miljöpartiet har utifrån det här perspektivet till en början med landat i en linje, och det var väldigt mycket, där har Per Garton haft en jättestor betydelse kan man säga. I det här med nej till EU. Världen stängs ute av EU. Därför måste Miljöpartiet vara nej till EU och, och så. Och man kan säga att man tyckte att gärna europeiskt samarbete en EU är fel organisation för det. Det där kommer ju att förändras på olika sätt och Maria Wetterstrand var ju helt avgörande för den här positionsförändringen och den medlemsomröstning som var i Miljöpartiet som ledde till en positionsändring i hela den här frågan. Idag skulle jag säga att EU är en given spelplan för gröna ministrar. Man åker och förhandlar för Sveriges räkning. Det finns ett stort utbyte eh, eh, på Europanivå. Man försöker exportera också svenska idéer till Europa. Eh, sånt som man har fått igenom. Klimatlagen är ett, eh, ett av många sådana saker. Idéer. Och vi ser också kommissionen som faktiskt använder Green New Deal. Det har ju varit så Europaprogrammet för nästan alla gröna partier har, det har varit liksom rubriken på valmanifesten i princip. Så, att, så, så har den här förändringen gått när det gäller den frågan. Världen har blivit en arena för Miljöpartiet och den transatlantiska länken här i Miljöpartiets relationer det är ju Ulrika Moder på UNDP som tidigare var statssekreterare för Slevin. Och som faktiskt opererar väldigt mycket, samordnar mycket saker, visar upp Sverige inom FN-systemet på olika sätt. Biståndsministerposten har ju Miljöpartiet prioriterat aktivt. Två, två, det här är andra mandatperioden man gör det. Och varför det? Jo, solidaritet med världens folk är ju en grundsats i Miljöpartiets ideologi. Man låter gärna sossarna sköta deklarationerna i utrikespolitiken så tar man hand om pengarna, 50 miljarder per år här. Eh, och det gör man liksom med glädje kan man säga. Man prioriterar just enligt det här perspektivet som vi kan se i det gröna politiska tänkandet. Östaternas situation, havskonferenser, klimatkonferenser. Man driver på internationellt för ja, kemikalieavtal, nya. Eh, Ja, Agenda 2030 är också en sån här fråga som vi kommer se mer av i den svenska debatten men också globalt, där Miljöpartiet och jag tror den här transatlantiska länken kommer att vara ganska aktiv globalt. Så att det är en given arena. och man är väldigt, alltså Världen har blivit en arena för gröna ministrar och för Miljöpartiet. Det finns ett väldigt starkt stöd för en multilateral världsordning. Och jag ska säga att det innebär ju att Sverige är en av de största givarna till väldigt många multilaterala organisationer. Det har funnits och en, en kritik mot handelsavtal, internationella handelsavtal. Det känner många vänner i näringslivet till och så där. Men vi ser ju också nu att också EU-kommissionen rör sig i den här riktningen och pratar om klimattullar och så, där. så att, ja, Det blir inte så lika unikt. Miljöpartiet tror på en värld utan gränser. Här kommer nog den Svåraste frågan för Miljöpartiet att hantera framåt. Man tror på en, värld, ja, på en human flyktingpolitik, en värld utan gränser, lika behandling. Alltså att motverka främlingshet och rasism är en otroligt viktig sak i Miljöpartiet. Och här kommer en stor omprövning för Miljöpartiet framöver. Man har ju aktivt varit med i väldigt många politiska beslut som har fattats i Sverige kring asylpolitik och arbetskraftsinvandring. För det första var man med den här järnaxeln som var historisk i Miljöpartiet, kallas den, kallas den så. Liksom man spräckte ju den under samarbetet med Socialdemokraterna 2002 2006. Då påskuppropet var och, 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 och så. Miljöpartiet kunde gå in och påverka den politiken. Man var med och öppnade Sverige för arbetskraftsinvandring från tredje land. Och man samarbetade om flyktingpolitiken också med alliansregeringen. Vad som hände sen var ju att Miljöpartiet i regeringsställning blev starkt pressat i samband med flyktingkrisen att genomföra den här tillfälliga lagen. Och flera partier har lagt om sin migrationspolitik efter det. Och man kan konstatera att det finns ingen återgång till en mer öppen flyktingpolitik. Och läget för Miljöpartiet nu är ju att man uppfattas inte se problemen som följer med öppenheten. Man uppfattas överge positioner hela tiden. Man sviker de här kärnväljarna i sin uppfattning. Och man hittar ingen väg framåt. Och en egen väg framåt och en omprövning kanske av migrations och rättspolitiken är ju någonting som krävs för att kunna få ett starkare stöd och acceptans för en öppenhet. Öppenhetspolitik. Och vad ska man då leta om när Miljöpartiet ska, ska ompröva sin politik. För jag tror att vi kommer att hamna där även om det är väldigt många som inte vill det idag i Miljöpartiet. Um, för det första så, så, finns det ju, um, så finns det ju en stark historia i Sverige av öppenhet mot omvärlden. Vi har ju vunnit på det historiskt. Vi har um, hanterat ekonomiska och sociala förändringar. Vi har ett väldigt omvärldsberoende näringsliv. Här finns liksom en historia för Miljöpartiet att luta sig mot framåt. Vi har haft en framgångsrik etablering av många invandrargrupper. Miljöpartiet har varit rädda att prata om olika grupper som har varit framgångsrika i Sverige. Det finns otroligt mycket här att titta på. Varför blev de framgångsrika? Hur utformar vi politiken efter det? Vad betyder det för vår politik framöver? Man sitter på bostadsministerposten i språkröret, ena språkröret och på finansdepartementet. Vi har en diskussion om socialt utsatta områden. Det här hänger ihop med förtroendet för migrationspolitiken. Vad, vad är Miljöpartiets svar på detta? Ska de bara titta på när alla formulerar, när SD och andra ringar in problembilder kring de här områdena och kommer med sina lösningar? Det är ju såklart inte hållbart. Miljöpartiet behöver utveckla en politik där. Man kan fundera också på detta med kostnaderna för invandringspolitiken eller för migration. De har ju ökat väldigt mycket. Man borde gå fram och säga det. Det har de gjort. Och vi ska minska dem. Kan vi ge lån till de här som kommer hit istället och starta om i Sverige snarare än att få bidrag? Det kanske man kan fundera på, som Centerpartiet har gjort. Det påverkar också stödet för öppenheten. Man behöver föra diskussionen om svenskheten, om sin egen ingång på detta. Nämligen att människor ska ha rätt att vara olika. Att en mångfald och respekt är kanske det som, är, eh, kanske är det som vi behöver diskutera i, i, i det här. Man har ju haft en mångfald och respekt och uppenbart så finns det ju förtryckande och odemokratiska ståndpunkter som har tagit sig in i partiet på olika sätt. Hur hittar man ett projekt där man ringar in den här mångfalden och respekten? Och sist, den som vill, liksom vill värna den här, skydda öppenheten och värna den måste vara den som är tuffast mot missbruk av den här öppenheten. Och Det handlar om kanske att i rättspolitiken eller man säger, liksom, ta de problemen som finns Öppenheten ger otroligt många vinster för Sverige, eh, har gjort det historiskt. Men vi måste skydda öppenheten mot till exempel att kan, stöldligor kan föra ut eh, saker ur landet utan kontroll. Eh, att, eh, Ja, arbetskraftsinvandringen kan komma hit utan att liksom behöva försörja sin familj eller liksom att man kommer hit och tjänar 7000, jobbar deltid, får ta hit sin familj. Allt sånt där, att man inte pratar om de här saker och aktivt agerar för att förhindra eh, att öppenheten så att säga, missbrukas eller blir kostsam för Sverige på olika sätt, undergräver ju faktiskt stödet för en öppenhet. Och Det här behöver Miljöpartiets ledning på olika sätt förstå och utveckla en politik. Om jag får sammanfatta det här. Miljöpartiets teori, gröna politiska teori och syn på världen. Den kommer att, att definiera Miljöpartiets syn på vad som är viktigt att prioritera i världen. Fort. Som vi har sett tidigare, man prioriterar klimatfrågan till exempel. Och man driver det internationellt och sånt. Man behöver göra en omläggning av migrations och rättspolitiken. Komplettera den här berättelsen om det fossilfria välfärdslandet med något som, som, också, eh, ja, som också tar in den här öppenheten eh, och skyddet och värnandet av öppenheten. Man kommer fortsätta att vara ett EU och Europainriktat parti. Inte bara för EUs skull utan för världens skull också. För man ser ju också de här geopolitiska Ja, intressena som Europa har i relation till framförallt Kina och man ser ju utvecklingen i Ryssland och, och på annat håll och sådär också. så att det det är ju det, ja, Miljöpartiet kommer fortsatt att vara väldigt eh, Europavänligt. Kanske en av de allra Europavänligaste partierna i, i svensk politik tror jag. Och eh, Som sagt, man har en stor Stora möjligheter att påverka globalt på den internationella arenan. Men hur kan de omvandla allt detta till ett förtroende också för Miljöpartiet i Sverige? Det är också en fråga som jag tror de måste svara på. för att, för att ja, Om de inte vill liksom fortsätta vara ett femprocentsparti, vilket jag inte tror att de vill. Mm. Ja, det var väl det jag hade att säga. Tack för det, Paolo. Ett annat område med också viss internationell bäring är ju försvar och säkerhet. Och om detta och Miljöpartiets syn på dessa frågor ska Annika Nordgren kristensen ta över här nu. Annika kom in i, i riksdagen 1994 och tillbringade en, vad blir det 15 år i försvarsberedningar. 14 i alla fall. Okej, okay, ja. ungefär. Så du har lång och gedigen erfarenhet och har fortsatt att arbeta med frågorna även sen du lämnade riksdagen. Ja. Varsågod, Annika. Tack så hemskt mycket. Då startar jag klockan där. Ja, det här är ju fantastiskt. Jag är ju inte bara lyxen av att sitta och tänka och lyssna på kloka personer, alltså alla utöver mig själv, utan också få känna en tidsresa. Och Det är en klangbotten liksom som drar igång i det inre när jag ser Paul, och Kjell och Åsa och så. Och det beror på att... Ja, det här, om man ska bara ta några eh, nedslag. Jag blev alltså medlem i Miljöpartiet, jag tror att det var eh, 87, det kan ha varit 88 också. Det är lite olika noteringar i medlemsregistret, så att jag var ju väldigt ung där och då. Och sen blev jag som sagt riksdagsledamot och jag satt i försvarsberedningen under många år och där är ett, en bild på det som kommer tillbaka senare i konvulsioner kring försvarspolitiken som en, ett kval in i regeringsfärhetsfrågan. Men det var också så att jag satt då i partistyrelsen och i partistyrelsens arbetsutskott, och det sammanföll med Kjells tid som partisekreterare. Och det där är en nattlig session i partistyrelsens arbetsutskott på ett hotellrum under en kongress. Och det var alltså 97. Så det var lite grann om den bakgrunden, varför jag då på något sätt är berättigad att prata Miljöpartiets orientering i försvars och säkerhetspolitiken. Och jag tar direkt kanske lite grann av vad som är sammanfattandes åsikter, synpunkter och så kommer vi komma tillbaka till dem lite grann. Ja, förr så i försvarspolitiken så skulle ju då försvarspolitiken också manifestera att man var en del av, av fredsrörelsen. Man var fredsrörelsens parlamentariska gren utöver att man också var kvinnorörelsen och miljörörelsens parlamentariska gren. Så det var ju viktigt. Men det var också så att man ganska tidigt hade medlemsomröstning om Miljöpartiet skulle tycka att vi skulle ha ett militärt försvar eller inte. Och det tyckte Miljöpartiets medlemmar att vi skulle ha. Och Det där var ju liksom början på olika typer av konvulsioner och problem i positioneringar utifrån de här båda delarna som då liksom fortlevde i partiet. Sen var det ju... Utöver det ett antal omvärldshändelser som påverkade väldigt mycket Miljöpartiets ställningstaganden. Vi hade då Rwanda, folkmordet, 94. En diskussion i FN om responsibility to protect, det vill säga att man skulle kunna gå in och intervenera i länder som inte ville att andra länder skulle gå in och rädda till exempel befolkningar i sådana här situationer som Rwanda. Och vi hade Kosovo och intervention i Kosovo då, med allt vad de diskussionerna innebar då vid tusenårsskiftet 1999. Men en annan aspekt som var jätteviktig och fortfarande är det på olika sätt och manifesteras hela tiden, det var ju då detta att Miljöpartiet hade ju ingenting att ta hänsyn till på det här politikområdet utöver möjligen kanske då fredsrörelsen och de här utanförstående grupperingarna. Säga, vi hade ju inte, vilket andra partier hade, intressegrupper i partiet till exempel i Försvarsmakten eller sådana som tyckte att det borde byggas regementen i alla fall inte läggas ner regementen någonstans. Det, eller försvarsindustrin, naturligtvis. Det var ju ingenting som Miljöpartiet behövde förhålla sig till, snarare så att säga, tvärtom. Och Det har också varit viktigt. Jag, bara som ett exempel då. För jag satt då som politisk sakkunnig i Regeringskansliet, undercover kan man säga, för det fick inte komma ut att Miljöpartiet och Socialdemokratin samarbetade om försvarsfrågor under en liten period. Utan då skulle jag sitta på Finansdepartementet fast jag egentligen var på Försvarsdepartementet för att dölja detta innan jag fick ett rum på Försvarsdepartementet. Och då satt jag och Lennart Olsen, som då var Miljöpartiets räknemaskin och gick igenom långa tabeller i när det gäller materielfrågor och hur man fördelar ekonomin i försvarsfrågorna. Och Under bestörtning kunde notera att ingen intresserade sig egentligen för om det var rationell hantering av de här pengarna. Därför att det var en massa andra intressen som alltid grottade i de där tabellerna och vi kom in från ett helt annat håll i den delen. Och där manifesterade kanske då detta parti, som jag tror har en annan dimension utifrån vad tidigare har sagt, då att liksom, partiet hade en, en diffus eller ingen riktig social klassidentitet. Som det har nämnts. Men det var också ett parti som byggde då ganska uteslutande på de här idéerna på, eh, och knappast alls då på liksom egna så här, egoistiska intressen. Och Det var ett sånt här område som där liksom blev viktigt. Det var också så då att Miljöpartiets grej då under, under en tid var väldigt mycket en vidgad hotbild. Då. då kom ju då miljöfrågorna in och träffade säkerhetspolitiken. En diskussion var vilka ska, som ska omfattas av säkerheten. Är det då vi och vår generation eller är det liksom kommande generationer skalbaggar som man också ska ta hänsyn till? Eh, och Där skedde ju en förflyttning i svensk försvars och säkerhetspolitik när man vidgade det perspektivet. Där man inte bara stridsvagnar österut som skulle räknas utan också klimatförändringarnas effekter på säkerhetspolitiken men också, också möjligheter att intervenera internationellt militärt för att man skulle se att detta kommer driva fram konflikter runt om i världen. Alltså miljöfrågan, resurskamper, fattigdom, folkomflyttningar, klimat. Och Lite senare och framåt nu då, ja, då har då försvarsfrågan väldigt mycket då fått eh, vara Måttet på den här regeringsfärdigheten i Miljöpartiet. Göran Persson var ytterst tveksam och han använde också försvars och säkerhetspolitiken som ett argument. Och där fanns ju hela liksom industrisosseriet kring försvarsindustrin och annat. Som var ju, då var vi en skräck för den grupperingen. Men som sagt, vi bröt igenom där. Och mitt uttalade uppdrag i en av försvarsberedningarna då kring 94, det var just försök att göra upp nu. För det kommer vi behöva liksom framåt. Så att det skulle jag skriva ihop med, med majoriteten. Men det var också så att den här omvärlden lite mer i närtid gjorde sig påminn med Georgien 2018, Nu hoppar vi fram en bit i tiden, och naturligtvis också Ukraina 2014. Så krigen var inte slut i vårt närområde. Geopolitiken kom tillbaka. Det var inte bara så att handel och den här öppenheten uppenbarligen då, garanterade freden. Och Kring detta behövde också Miljöpartiet orientera sig. Så att Det var dels regeringsfrågan och kanske lite mindre, men ändå frågan om att förhålla sig till omvärldsutvecklingen. Och i den här möjligheten att vara ett parti som man kunde samarbeta med då, i, i regeringen, eller väldigt nära innan dess att det blev ett regeringsparti så behövde man å ena sidan då gå med på väldigt mycket. Återigen, Grunden var ju det långsiktiga målet, nedröstning, så tydligt. Även om återigen partiet hade tänkt sig att det skulle finnas ett militärt försvar. Då behövde man på något sätt påminna om sig, även på det här politikområdet även om man då fick gå med på att svälja väldigt mycket. Ett resultat av det blir ju, ett resultat, det blir ju då de här markeringarna, eller tomteblossen eller fyrverkerierna, kan man kanske också kalla det ibland kring konkreta fall av vapenexportfrågor. Eller, eh, vi kommer komma in på en bild på det senare sätta stopp för eh, vindkraftsetableringar, alltså försöka få Försvarsmakten att flytta sina intressen till förmån för att bygga vindkraft, och så vidare. Så det blir liksom i sakfrågor, som är särskilt komplicerade så visar man då att, ändå att man är ett parti som tycker och tänker något även på försvarsområdet. Framåt så kan man väl konstatera att eh, nu när man sitter och också bestämmer i, på den kommunala och regionala nivån så kommer det komma en ny, apropå det här med hänsyn till olika intressen och så en ny dimension nu när Försvarsmakten och försvaret ska växa, tillväxa. Nu kommer det låta mer på övningsfälten, det kommer skjutas mer det kommer att märkas mer då att på något vis att militärt försvar växer, inte bara då finansiellt. Och Då har vi kommunalråd som hamnar i ett litet nytt läge jämfört med tidigare som då ändå ska hantera det här att man kanske då vill upprätta nya regementen som några av partierna vill, till exempel. Hur ska man förhålla sig till det? då? Ja, Det är möjligt att det kommer sätta på olika sätt olika nya test på Miljöpartiet inom försvarspolitiken på lokal nivå, men också naturligtvis i förlängningen i det samarbetet i riksdagen. Det här Partiet som skulle nedrösta är ju med om nu att i regeringsställning tilldelar historiskt mycket pengar till Försvarsmakten. Vidgad hotbild det är fortfarande någonting då som är en etablerad del av svensk säkerhetspolitik. och, och så, Där är Miljöpartiet naturligtvis fortsatt intresserad av att hålla den dimensionen vid liv och arbeta med den. Men här finns ett helt outforskat område för Miljöpartiet apropå vad Paolo sa, att etablera egen politik istället för att framstå man måste ge sig hela tiden. De är med och tilldelar de här pengarna. De går med på det bara för att kunna sitta i regering, som en bild. Istället så har man ju massor att hämta hem här just när det gäller krisberedskap, civilt försvar, resilient, samhälle livsmedelsförsörjning, eh, egen makt på olika sätt. Men på något vis så låter man då detta tillfälle eh, slinka förbi. Det här är ju då tre personer som eh, har varit viktiga för svensk försvarspolitik och Miljöpartiet, även om det var ju lite senare som de här tre personerna det är alltså Jorska Fischer, och det är Anna Lind och Javier Solana. Eh, de sammanföll i olika positioner på ett lyckligt sätt 1998 eh, till 2003. Och det här är ju tre radikala med radikala bakgrunder alla tre, som på olika sätt i sina senare befattningar och uppdrag verkligen ville saker med Europasamarbetet också när det gäller krisberedskap och militär kapacitet. Petersbergsuppgifterna, kommande samarbeten mellan EU och Nato. Solana var ju generalsekreterare i Nato. Och Det där gjorde också att det var möjligt att vara miljöpartist och ha radikala uppfattningar och orientera sig ganska pragmatiskt i försvarspolitiken. Jag ska säga, bara som en liten brasklapp, att det var inte så särskilt många utöver mig själv som överhuvudtaget var intresserade av de här frågorna under ganska många år. Så att när jag pratar nu så kanske det låter som att det fanns sociala och miljöpartister som tyckte och tänkte om just de här tre i den här kontexten och tyvärr så var det inte så. Uh. Här kommer då andra synpunkter på Jorska Fischer från Per som får bli igen ett exempel. Eh, han menar ju då att den här tidigare pacifisten som var ute på gator och torg och lade sig i vägen för olika fordon. Eh, han medgav då, liksom, kunde i praktiken leda då ett anfallskrig och det var ju Kosovo som syftades på då. Så det var ju inte kontroversiellt naturligtvis, det var också en besvikelse kring att de här radikala krafterna då kunde inordna sig inom parlamentariskt på detta förnedrande sätt utifrån den synpunkten. Eh, och det finns också synpunkter på att hade detta skett om Petra Kelly hade inte blivit mördad eh, och det var Jorska Fischer istället, istället blev en mycket tongivande grön politiker och det fanns ju fortfarande naturligtvis starka och livaktiga diskussioner och konventioner internt i Miljöpartiet om att man inte skulle göra upp. helt enkelt. Det var för smärtsamt att göra upp om denna försvarspolitik. Det var ändå en av grunderna med Miljöpartiet, det var nedrustning. Och här har vi ett citat från Birger igen. Då. Och det säger ganska mycket om liksom hur man kan resonera från den positionen. Varför ska man lägga de här miljarderna på, på det militära försvaret när det finns så mycket annat som är så viktigt för säkerhet i återigen lite vidare mening? Det finns liksom klimatkatastrofer och det ena och det andra. Eh, och det hänger ju ihop. Alltså man, det finns ju en logik här, naturligtvis. Men problemet är, om man nu ändå ska rädda människor och individer och göra civila insatser på marken i, i katastrofsituationer och krig då måste det utgå ifrån att någon annan gör det militära. Och Det är där det blir besvärligt. Vem är då denna annan som ska göra det som vi själva inte vill liksom befläcka oss med? Eh, och det här det, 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 var ju 19, det var ju 07, det här med Birger, och det har ju varit återkommande. Ni minns Karl Schlüter nämndes tidigare, och han och andra har ju också då liksom tågat ut, om man vill förenkla det gruppmöter från partigruppen, eh, riksdagsgruppen och så, på den här frågan. Eh, återkommande har det varit konvulsioner. Men det är ju också så att eh, det hela tiden har återkommit den här grunduppfattningen om att vi måste kunna samarbeta i det här området, och man gör det också. Man har gjort det hela tiden. Till och med Gustav eh, i en partiledarutfrågning säger att vi vill satsa på försvaret. Och då satt jag och tittade på det och tänkte oj då, tänkte jag. Eh, nu säger Gustav det också. Och det har varit också miljöpartister internt som har förfäktat en, liksom en annan säker, försvarspolitik, alltså en utveckling av försvarspolitiken i Miljöpartiet. Men som jag sa, och det här kommer då, den här bilden då, som ska illustrera att man, då, man eh, vill manifestera och visa att vi är fortfarande kvar. Vi har faktiskt fortfarande en uppfattning och en ideologisk ståndpunkt i försvarspolitiken. Och då blir det på enstaka, eh, enstaka liksom händelser. Och här är, ska man inte spränga eh, i vatten Men å andra sidan säger samma Carolina Skog då i en annan fråga att eh, man säger nej till vindkraftspark i Hanebukten därför att det är så viktiga säkerhetspolitiska intressen. blir då samma ministers liksom, förklaring till att man då går med på detta. Och eh, mot slutet här, eh, så kan man väl säga att det här tycker jag säger ganska mycket. Det vill säga att svaret här på frågan... Det är ett misstag, naturligtvis. Det är en sån här enkät som har skickats ut inför valet. Och då svarar Miljöpartiet på fråga två, se svar på fråga 2. Poängen här är just lite grann att det är... Det finns liksom inte självklara svar utifrån den här grundläggande ideologiska ståndpunkten om nedrustning. Och för övrigt så står det i partiprogrammet, att vi verkar för en allmän och total nedröstning. Det finns jättemånga partiprogram med ungefär samma formuleringar som överhuvudtaget inte tas hänsyn till i dagspolitiken. Det är icke bara Miljöpartiet. Men det är just det här att forma politik och vilja någonting utifrån det samtidigt som man gör de här kompromisserna. Och det är där Frågan... Liksom, svaret aldrig kommer och det tycker jag är tråkigt. Eh, och därmed så tror jag att det är dags med att runda av. Tack så mycket. Mycket bra. Tack, Annika. Eh, sista talare, inledare i detta pass, Mattias Svensson, välkommen. Mattias är författare på heltid och ledarskribent på deltid, kan man kanske säga. Och du är inte primärt här i kraft av dina miljöpartistiska meriter, även om jag tror du offentligt har vittnat om att du har röstat på dem vid något, något tillfälle i varje fall. Och vi har bett dig tala om Miljöpartiet och dess syn på teknik och marknader. De moderna redskapen i den gröna idénas tjänst. Varsågod. Tack så mycket. Ja, det var lite grann en, en inkörsport i mycket det där att meddela 2010 att jag tänkte rösta på Miljöpartiet. Ja, har blivit så möjlig, aldrig blivit så utskälld, eh, i alla fall sen jag eh, 1993 på en Moderatpartistämma undrade hur Försvarsministern Anders Björk kunde administrera ett slavsystem som den svenska värnplikten. Eh, det, det är två sätt att eh, ordna dålig stämning i borgerliga salonger. Eh, det är rätt kul. Eh, Miljöpartiet, jag på så sätt. har jag röstat på dem så måste jag ju ändå ta deras huvudsakliga fråga på allvar. För det var ju som Åsa nämnde, liksom, det, det finns ju en frihetlighet och en maktkritik i det där partiet som, som, är, som appellerar till en, lite grann, i alla fall lite grann i opposition. Eh, och, och situationen då var ju lite grann att påminna om att Alliansen faktiskt var dödlig och kunde förlora röster. Idag är det nog ingen som tvivlar på, på den saken. Eh, det är snarare en papegoja som man försöker få liv i. Eh, men eh, eh, frågan är ju då... Eh, där där stötte jag lite grann på patrull och, och det säger lite grann om, om Miljöpartiets... Eh, om det är Miljöpartiets problem eller mina problem med Miljöpartiet är förstås eh, en, eh, en sak för andra, var och en, att bedöma. Men, men i alla fall så blev det lite av en, en kulturkrock och den, den kommer lite grann ifrån Virginia Postrells beskrivning 1999, Framtiden och dess fiender, en av de här smarta böckerna som skrevs, en som faktiskt överlevde den här allt är nytt, allt är fantastiskt, nu går vi in i 2000-talet-eran som var där några år kring, eh, kring millennieskiftet. Eh, problemet var ju då att hon såg, hon såg ju liksom, beskrev eh, framtiden som tillhörande dynamister, framtidsoptimister från olika delar inklusive en väldigt stor eh, grön del. Eh, men mot det formerades ett motstånd av eh, reaktionärer och teknokrater som lite grann hängde ihop. Reaktionärerna som säger vi vill inte ha den här utvecklingen och teknokrater som säger vi är jättemycket för den här utvecklingen men vi vill kontrollera den. Framtiden är här nu, fienderna vann, och, och det är därför ingen vill längre framåt. Så låt oss titta bakåt och se på att Miljöpartiet lite grann symboliserar de här två, två trenderna. Därför att på något sätt, när man försöker liksom titta på det här partiet, när man möter olika antologier och annat, så Tittar man på några som liksom verkligen är ”vi vill bort från, från hela industrisamhället, konsumtionen, vi vill ha något annat”. Jag gillar Birger Schlaugs tes att han blev utchoppad. Jag har daterat det till någonstans under hans andra språkrörsperiod, vilket måste betyda att han tidigare var någon sorts modelejon som konsumerade så mycket att han tröttnade. Jag tror inte det. Eh. Men, men, utan, utan snarare finns det liksom rätt mycket av eh, teknikens eh, fiender. Eh, det finns en bok, kom för, eh, 2015, en bok av Per Garton som skriver om alla miljöpartier eh, i världen, Green Partys, Green Future. Eh, och den är rätt intressant på sådana sätt att den medger lite, grann lite för mycket det känns som det känns som man tittar in i... Han skriver om eh, kongressen i Dover där, där man eh, inledde varje session med en minuts tystnad och meditation för att underlätta enighet och få samma på, alla på samma våglängd. Eh, ett radikalt grepp. Eh, och Han skriver också att eh, gröna... Människor som tillhör de gröna rörelserna är personer med en mycket dyster och begränsad bild av världen. Eh, gröna partiprogram, skriver han själv, innehåller få förklaringar men desto fler syndabockar. Eh, han sätter till och med ihop en lista. Listan toppas av 1. Tillväxt, industrisamhället. 2. Ekonomisk globalisering. 3. Storföretag. 4. Mänskligheten. Det här bekräftar på något sätt väldigt mycket eh, fördomar, och framförallt då när man tittar på, när man räknar upp vad som förenar i stort sett alla gröna partier, så är det motståndet mot dels tekniker i allmänhet, en allmän motvilja mot innovationer, försiktighetsprincipen tolkas här inte som att, att man ska kunna dra i bromsen för befogade misstankar utan en generell misstro mot nya saker. Eh, och en konkret misstro mot kärnkraft och genmodifiering. Eh, så här är det liksom Eh, teknikens fiender, och det stämmer väldigt med, väl med min, min generella fördom som jag länge hade om miljöpartister. Sen började jag träffa några som var ganska annorlunda. Eh, alltså som ville, ja, De gick och dricka öl, men för det första liksom, det, eh, de ville, de ville bygga högt, de gillade storstäder, det här talet om arbetstidsbegränsning, jag vet inga som jobbade så jävla mycket, de jobbade jämt. Eh, och, eh, och, och så gillade de ju all ny teknik, och så så de gillade städer, eh, teknik, eh, glamour till och med, eh, och, och stämde inte alls med, med bilden av eh, det det var verkligen de sista som skulle kunna tänkas bo i de där lokalsamhällena de ändå, man ändå påminner om att det här är ju er vision enligt programmet. Ja, ja, men vi har inte så bråttom dit. Det är lite, lite som Augustinus, det här. Gör, gör, gör mig till en dygdig människa, men snä, kära gud, inte än. Ehm. Och, och de här blev ju istället på något sätt teknikens vänner. Men det är ju det med eh, teknikvännerna, liksom, att det blev lite Lite för mycket, lite det här teknokratiska. Vi vill styra och, och ha kontroll över det här. Det är lite som, som kulturen. Man fick ju makt över kulturen, och inga är så liksom barnsligt förtjusta i makt som miljöpartister. Alltså, särskilt den här generationen som vuxit upp med Vita huset, liksom. den här romantiska synen på liksom tjänstemän som springer i korridoren och löser problemen. Och, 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 och det är liksom... är Dra, drama på en, på en vacker nivå och så fick man makten över kulturen och man skrev om den här som liksom den, den fjärde kraften i samhället, ett, ett redskap i samhällsomvandringen Så nu ska alla utbildas i, eh, i intersektionalitet så att vi verkligen får en mångfald. Och på samma sätt så vill man ha eh, kontroll över industrin. Eh, redan Peter Eriksson var ju ute kring, kring, eh, kring Saab och, sån där liksom, och, och, och utvecklade en närmast pervers lust att, att bli fabrikör. Liksom. Och, och Gustav Fridolin var ju runt på, på alla eh, fabriker och industrier och skrev ihop med den tyvärr alldeles för tidigt bortgångne Ulf Söderström om just en, en industrialism. och sån där. Liksom. Men det var just sån där, vi ska ha kontroll över den. Vi vi ska bygga den här, och då, då blir det ju den här lite för inskränkta tillståndssamhället och, och, och styrda samhället som blir teknokratiskt snarare än bejakande de här eh, frihetliga rötterna. Och jag tänker ju lite grann att det som underskattades och var svårt att förstå var just det, ja, men det här med frihet och, och marknader och sånt där som, som jag tycker är bra. Det var ju liksom aldrig tillräckligt bra. Eh, på något sätt. Och något Det här är ett generellt pedagogiskt problem. Jag har märkt när jag pratar med liksom människor som vill ha en ekologisk samhällsomvandling, eh, jag har fått föreläsa på Uppsala universitet för folk som eh, studerar ekologi och även om det inte är samma sak som Miljöpartiet så är det nästan samma sak. Eh, och, och, och de är liksom helt okej okay med... Skulle man säga att liksom, folk konsumerar för mycket bostäder och, och utrymme och, och det tar resurser och sådär. Eh, så, så skulle de här människorna vara de första att säga ja, beskattar det till döds eller börja reglera det. Så där liksom. men, skulle man säga, men skulle inte folk åtminstone kunna betala vad det kostar? Marknadshyror och, och marknadsmässig betalning för, för bostadslån och annat. Kreditekonomin är, är skadlig även för, för sån här typ av överkonsumtion. Kan inte folk betala vad det kostar? Nej. Nej, det är verkligen... Det då, då reagerar jag till och med eh, de är här och säger att liksom, men, men då, då skulle inte alla ha råd och, och inte lika mycket. Och liksom. och det, är inte bara, det är inte bara fel i sak, utan det här är någon sorts politiskt djupt sittande instinkt. Liksom, att, att hur det än är så måste vi reglera, vi måste ha kontroll. Det får aldrig kosta vad det bara blir på, på en marknad. Och Det finns ju många bra argument för varför, varför det här kan vara bra. Att tillgång och efterfrågan hyggligt kan mötas. Att resurser inte kan liksom ta sig ut för mycket i överkonsumtion eller, eller bilda köer och annat, och inte sällan både och. Eh, och, och. Det kan vara bra också för ett parti som vill ha ekologisk balans och annat. Både liksom för att det, saker kan växa fram och, och för att, eh, att, att resurser kan, eh, kan tas tillvara. Men, men det här, här når man aldrig riktigt ända, eh, ända fram, tycker jag. Fiskerättigheter är en typisk sån sak. Eh, säljbara fiskerättigheter som funkat kring eh, Island, Nya Zeeland på andra sätt Australien, de har ett problem och det är att, att folk som eh, får de här rättigheterna blir väldigt rika. De är få, eh, fiskebestånden växer och när fiskebestånden växer så får man en, en fungerande industri och då har man inte längre en massa subventionerade fiskare som det är synd om utan man har ett, ett par som blir väldigt vräkigt rika och köper hus vid vattnet. Och Det är ett problem. men resursproblemet är väsentligen löst. Och det här försökte jag få in. Jag borde inte ett, ett Miljöparti prioritera det, det ekologiska bra resultatet framför liksom den här eh, avunden mot marknadsordningar? Nej, Nej. Det, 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 det vill man inte vara med om. Och, och då... Då kommer jag tillbaka till det här, för Per har en rätt tydlig skillnad här i, i, mellan två saker som är rätt eh, avgörande. Är man grön eller är man miljövänlig? Därför att det är olika saker. Det gröna samhället har vissa specifika strukturer, och vi är inne på det lite grann. Det har helt enkelt ingen genmodifiering, det har ingen kärnkraft, det är eh, energi genom, genom förnybara källor enbart, därför att så ska det vara. Eh, det, är, det är en vision om, som, som är liksom konkret och därmed också snäv, inte liksom öppen för eh, det Eh, och, och på samma sätt, då får man inte äga naturresurser även om det skulle liksom kunna vara en väg att rädda eh, fiskbestånden. Det senare kan vara miljövänligt. Och det, är en annan, det har varit, varit inne på lite grann, det här kan vara en anledning till varför, varför miljörörelsen inte nödvändigtvis är detsamma som Miljöpartiet. Eh, därför, därför att den gröna ideologin kan vara mycket annorlunda från vad som är miljövänligt, från vad som är en, en del i framsteg som minskar utsläpp, minskar eh, resursförbrukning och annat som, som jag ser eh, som en rätt smaklig del i, i liksom det, det generella eh, grönt framtidsinriktade liberala samhälle som, som jag vill se. Eh, och av Miljöpartiet har jag lärt en del tuffa läxor för egen del. Det finns eh, saker jag eh, tycker ska eh, få plats. Det finns ett mandat för politiska beslut här som är större än vad vi ser se på många andra områden. Eh, jag har skrivit lite grann om det i den här Miljöpolitik för moderater. Eh, och för alla andra som missat att myllrande storstäder, växande ekonomi, ny teknik, global handel, skatteväxling och en riktigt god köttbit är vägen till en grönare framtid.” eh, Köttbiten är ett eh, skamlöst, för, eh, skamlöst försäljningstrick. Eh, men eh, det, här, det här är då, eh, lite grann ett, ett perspektiv jag tycker saknas. Och det, jag inser just det, att det, det är för att det här handlar om att inkludera miljövänlighet i ett, eh, ett liberalt, eller för den delen, det går att inkludera också i, i de flesta andra ideologiers, framstegstanke. Eh, men det är inte grönt, det är inte eh, teknikfientligt, men det är heller inte ihjälkramande av tekniker man blir entusiastisk med. Jag tycker det finns ju liksom delar av, av båda de här Miljöpartiets delar som skulle kunna gå med på det här. Det är ofta liksom de här som är mest bestämda motståndare till tekniken som tenderar att vara generellt frihetliga på många andra områden. I det här liksom alternativa samhället så är de väldigt toleranta kring hur folk vill leva. kan förstå spontana ordningar och värdet av frihet, självbestämmande Eh, i, inom ramen för detta, medan bland teknikvännerna så, är, så finns det ofta liksom en, en mindre tolerans eh, för, för en del en del sådana friheter och experiment för man vill ha kontroll på det hela men man gillar däremot resultatet av, av den, den ofta mer spontana tillväxtprocessen. Så det finns där, men det går samtidigt emot väldigt mycket grunder i, hos, hos Miljöpartiet att, att omfamna det här. Vad är slutsatsen? Jo, slutsatsen är väl att, att Miljöpartiet blir på så sätt, genom den gröna ideologin, ett annorlunda parti och inget, inget fel i det, alla ska ha sin USP. Men, men de delarna gör det ibland svårt också att åstadkomma en genuint Eh, miljövänlig politik, eh, framstegsvänlig politik, i teorin, men i praktiken när man sitter och förhandlar och när man har andra områden som, eh, som försvaret där det förmodligen finns större skillnader, så är de skillnaderna förmodligen inte lika prohibitiva för eh, ett samarbete. Och, och det har ju också visat sig att, eh, att, att Miljöpartiet är rätt eh, öppna för det. Eh, så jag tycker att eh, det vore rätt schysst att testa liksom möjligheterna till eh, blågröna majoriteter framöver i den mån de kan, kan uppnås alls. Jag tror sådana samhällen skulle kunna bli rätt nice.